fan vad dåligt han sussar. Akta från taket nu. Ja. Vi börjar springa nu. Bra att ha det smuts. Han på nu. Shit, hur du? Han pushar dig, du ser han. Du kan inte resa mig. Döda han så kommer nu. Ta inte i kikan. Vad? Vi vann vi! Jag headshotade när han droppade. Jag trodde det var dumt.